Ja. Nej, det får den fan inte. Det är böter där. Nej, det är fan inget böter. Det är visst. Gott att se att ni jobbar lite. Nej, det är två vägskick. Det är friskt ute, Vika. Ja. Tja, boys. Tja, tja. Tja, tja. Tjena, tjena. Tja. Tja, Simon. Har du sett Simon? Han sa att han var här, att han inte böter. Testa era kunskaper. Det handlar om kort paus. Ja. 12 frågor handlar det om. Fråga 10. Vem blev MVP när Sverige vann VM-guld i hockey i fjol? Fråga 11. För vilket bilmärke kör Formel 1-stjärnan Lewis Hamilton? Ja. Kan vi gå igenom lite svar här då? Så ska vi ju kora en vinnare också. Kan vi inte glömma. Det var oerhört jämnt i botten. Då har vi det som kom dyngsist. Det heter Lag Pudding, varma blod. 21 poäng. Sen har vi näst sist. Då har vi Coaches, 25 poäng. Bra kämpat. Sen har vi Prolicopters på 26 poäng. Då har vi alltså Lökarna och Brutalrune kvar. Det skiljer 3 poäng. Brutalrune har dis på 163 poäng på utslagsfrågan. Och Lökarna 121, men vad gör det när Brutalrune sopar hem det med 30 pinnar? Grattis, grattis. Ja. Nu är vi fram. Han har ju kockat. Du är säker på det. Känns det bättre? Kanske inte det. Känns bra fräsch om hennes rum. Bra görv ändå. Riktigt bra görv. Perfekt för tyst. Pitche. Pitche kockat. Hej kappen, ni är bra med. Vad då? Gott. På egen till omklädningsrummet nu då? Ja, det är helt sjukt. Det känns som att 12 år och Filip står på kupparna.